Det var säkert inte alls roligt, men det kanske inte blir bra i en video. Nej, jag tror inte. Du tror inte nej? Eller? Nej. Nej. Nej, det tror inte jag heller. Det är Johan! Vad blir det? Vad luktar det bajs? Men vad fan så blir det? Ska vi inte kolla på musik? Nej. Vi ska kolla in spat först och främst. Jo, det är steg ett i den här resan. Fight! Kom nu, vi går och tittar. Spat är där då! Och det hållet jag. Mattsson kan då en Superman sitt. Alla borde ha en Mattsson. Ja, det är Mattsson! Mattsson! Vem Mattsson? Jävla bra handfall. Jävla bra BBS-grejer. Det är fan vad äckligt. Är du bakfull? Det är jag. Inte för att vara sån tråkmåns, men vi kom hit för att spela. Inte för att skrika. Inte för att väsnas och skrika allihopa. Ta det lite lugnt här nu. Så vi kan dämpa er.